Okej, så ni undrar säkert vart jag har varit de två senaste veckorna. Och jag kan förklara det nu. Det blev klart att jag skulle byta dator i tanke på att min gamla dator började komma till åren och började ha svårt att funka. Och då tänkte jag att det ändå inte skulle ta allt för lång tid. Sen hände det att jag blev sjuk och det höll i sig ett bra tag. Jag hosta och jag nös och allt vad det gäller. Det lät bara riktigt äckligt varje gång jag försökte spela in en video. Och då blev videon helt enkelt bara usel. Och dessutom så saknade jag energi totalt att göra videos eftersom jag var sjuk. Och då tänkte jag att det är inte värt att lägga ut en video som kommer vara så himla äcklig och dålig att lyssna på det sättet. Så jag helt enkelt avvaktade. Och nu har jag fått upp den nya datorn. Och det här kommer då bli den första videon som jag spelar in med den. Så jag hoppas allting går bra. Jag ber om ursäkt om någonting går fel nu. Men ja, nu vet ni i alla fall vad som händer den här gångna två veckorna. Jag kommer nu som sagt göra en enkel video bara som ett första test för den här datorn. Och ja, jag hoppas nu inte att jag behöver ta två veckor av igen. Men ja, jag ber om ursäkt att jag blev borta så länge. Men nu är jag tillbaka som sagt. Och jag kommer bestraffa mig själv genom att reagera på tveksamma domslut i Allsvenskan 2023. Inte någon skit på Allsvenskan Productions då, utan jag kommer få kolla på allsvenska domare döma fotboll, vilket är lidande i sig. Men ja, det är inte så mycket mer att säga. Gillar ni denna video så är det bara att gilla och prenumerera. Och så hoppar vi bara in i videon. Och som sagt, jag ber om ursäkt för det som hände med mitt uppehåll där. Allsvenska Productions intro. Och vi börjar starkt här. Den där Hansen på Sirius-spelaren. Och ett klassiskt exempel på varför hans regel måste definieras mer nu, för det börjar bli löjligt nu med vad som är hans och vad som inte är hans. För mig borde den här nog varit hans i tanke på att hade han inte touchat den här så hade nog en AIK kunnat gå på den där returen. Eller så hade den där kunnat studsa ut till en AIK, men ja. För mig skulle den ha varit straff. Och ja, den här kan vi bara rakt av säga ska vara straff. Det här är ett perfekt exempel av att målvakter, de känns så himla skyddade av domarna. Det där är bara klantigt och det där skulle ha varit straff i Göteborg. Och här har vi nog den första som jag kan säga är lite 50-50, för det är klumpigt försvarsspel av Lars Sätra, men det är också samtidigt Christiansen som ramlar relativt enkelt, men det är ju också smart av Christiansen i tanke på att han hamnar i en situation där han faktiskt kan vinna straffen, så ja, den här känns lite 50-50, men ja. Och den här kommer jag inte ihåg. Ja, det måste vara den offside där. Jo, det är den här med Sadik. Ja, det här är bara rakt av. Det här skulle ha varit mål. Men det här är vad man också ska säga om att vara domare i fotboll. Det är inte lätt, oavsett om man blir irriterad på dem inte. Det är inte lätt att vara en domare, oavsett nivå. Ja, och den här skulle... Den här behöver jag se. Alltså, jag har sett spelare få straff för mindre, så... Ja, du, han levde farligt där. Igen, lite av en 50-50 situation, men ja, det var nog närmare straffen vad det inte var straff. Och när jag kommer ihåg, det var Mange Eriksson som stod i en offside-position här igen. Ja, igen, offside, inte mycket att säga. Nu, den här däremot kan man undra lite hur han inte såg den i tanke på att domaren var rakt med linjen. Ja, den här kommer jag ihåg. Det var ju ett citat från Strand innan den här matchen som åldrades som mjölk, i och med att han sa något om att han inte visste vem Sigurdsson valde, var någonting sånt. Och ja, nu fick han honom utvisa att det här var en filmning som han såg på reprisen. Men fortfarande, man kan inte skylla på att han var smart, han var dum där, liksom han gjorde det han skulle där. Och ja, den här var också offside. Den här var inte offside, alltså, men det blev dömt. Bortom från offside. Jag har varit en hel del sådana här situationer där det egentligen mest är offside, vilket man ändå kan fatta i sig så länge det inte blir för många i tanke på att det inte är lätt, som sagt. Men jag har varit rätt så många nu. Ja, den här delen på säsongen i Göteborg verkligen inte fick någonting överhuvudtaget, varken av domarna eller med flit eller någonting. Norlin alltså. Jobbar hårt, men han har riktigt svårt med slutprodukten. Och här vinner han inte straff. Ja, alltså, det känns som att han förstärker situationen en del, men ja, så, igen, det är likt Christiansen situationen. Det är klumpigt av försvaren hamnade. Och den här kommer jag ihåg, offside. Det skulle inte ha varit offside. De vann ju nu till slut den här matchen i 96 eller vad det var, så det löste sig till slut, men ja, det är sådana där avgörande ögonblick som kan avgöra vart guldet hamnar.
Och vad var den här då? Ja, en handsituation. Igen, här kommer man till handsituationen. Alltså, vad är hans nu för tiden? Jag vill gärna se den här nu exakt. Okej. Ja, handen är ute. Per definition så borde det nog ha varit en avblåsning då. Jag vet inte om det var i straffområdet eller inte, men ja, handsregeln som sagt måste bäst specificeras. Och jag gissar en till offside-situation. Okej, det blir nog bortdömt för offside när det nog inte skulle ha varit offside. Ja, det alla som hade Sadiki Fantasy den dagen var väl inte glada, kan jag anta. Ja, det har varit en hel del offside i den här videon. Om det är linjeman eller inte, jag såg inte han vinka där från början. Men det är ingen offside på de bilderna vi har. Okej, han har gjort en till video som vi ser här, så jag kommer kolla på den också. Bara för att göra upp för att jag inte har lagt ut en video nu på ett tag. Ja, introt igen, här har vi den andra. Och vi börjar starkt. Det här som blev lite av en snackis. Håller den bollen i spel, du ser inte det. Men... Och du tror ju ja, det är i princip alla som kollar bort i princip förutom Marcus. Ja, det är i princip alla som tittar bort så. Det känns verkligen som att ingen fångar upp den här, men per definition så skulle det väl ha varit straff. Men, ja. Det slutade väl 1-1. Ja, det slutade 1-1 i den här matchen, så... Åh, oh, vad fan ska man säga? Skulle väl ha varit straff, det är väl inte så mycket att säga. Och... Här kan jag säga min grej. Med VAR så är det såklart en stor diskussion med om den ska vara med eller inte. Många är emot det. Men jag är däremot för att ha målkameror i Allsvenskan på grund av såna här situationer. Nu så kan det här målet avgöra vart guldet kan hamna 2023. Liksom, ja, jag säger så här. VAR går verkligen att debattera om det ska vara med eller inte. Men målkameror för mig borde verkligen vara med. För de ofta går de snabbt och såna här situationer blir väl lösta en majoritet av tiden i alla fall. Jag vet inte om det är någon gång de har missat eller inte, men det går dessutom bara på någon sekund. Så ja, för mig ska målkameror definitivt in i Allsvenskan. Och här Varberg. Ja, alltså, om man jämför med den där veckiga situationen tidigare som inte blev straff och den här sen blev straff, då kan jag väl säga att det här absolut inte var straff. Återigen dock, klantigt försvarsspel av Varberg. Men ja, för mig är det här inte straff dock. Ja, det är ju för sent in. Jag tycker det ska vara rött kort. Oh ja, det där är dobbar mot benet liksom. För mig ska det där vara rött kort. Det är liksom dobbar, han går liksom, jag vet inte om ens man försöker gå på bollen eller det där, för mig är rött kort. Men det är också en grej som jag säger ofta som domarna. De är så olika hur de dömer, känns det som. Att ena domaren kan ge det där rött, andra ger ingenting. Och en kirgul. Det känns inte som att det är någonting jämnt överhuvudtaget. Och sen har vi en handsituation här, vet jag. Och AIK torskar väl den här matchen också. Så det där hade nog varit väldigt skönt för AIK att få. Så, ja. Det är likt pina situationen mot Mjällby förra säsongen. Den där ska nog inte omöjligt vara i straff. Men som sagt, handsituationen. Jag har sagt det redan en hel del, men det är så konstigt. Och det var väl här det jämnade ut sig med Kurtulus till slut. Men den här skulle väl inte ha varit rött kort på honom. Det är ju Marcus Berg som sliter honom, som man ser här. Men samtidigt, det är också rutinerat av Marcus Berg att han är där. Men ja, inte mycket att säga. Det är rutinerat av Marcus Berg, men det skulle inte ha varit ett andra gult på Kurtulus. Om något så skulle väl han ha fått frispark här. Men det jämnades ut efter den där straffsituationen i början av den här delen av videon. Och sen den här. Alltså, ser man den så här i realtid, då ser den verkligen ut som att den går på bröstet. Och det kan man väl... Och den ser verkligen ut som att den går på bröstet här. Jag har också sett någon vinkel när den ser ut som att den går på armen. Så den här är jag väldigt osäker på. Min initiala reaktion är inte straff. För det ser ut som att den går via liksom ärmdelen av armen och bröstkorgen. Så då ska det väl inte vara straff. Men... är det så att den andra vinkeln stämmer, att den faktiskt går på handen, ja då ska det vara straff, men jag låter er bestämma den. Ja, de tjafsar ju där lite och sen så går de ihop där. Ja, det var ju någon situation också med Samuel Gustafsson där han fick rött kort emot sig också för något löst. Men jag tycker definitivt inte att det är någon skallning, så
Och så dessutom så kommer jag ihåg att Rabi fick något emot sig med Josef Sis, med vet du, Jesper Sis i Norrköping som inte blev rött. Igen, jag säger det liksom, domarna känns som att de måste bli lite mer kontinuerliga rakt igenom med hur de ska döma situationer. Och jag har sagt det en miljon gånger, men handsituationen måste fixas. För mig är den här straff dock, i tanke på att träffar han inte handen här, då får han inte kontroll på bollen och den kan hamna hos en Göteborgsspelare. Så för mig skulle det där nog ha varit straff. Ja, du. Rabi har... Ja, han är väl en av de spelarna i Allsvenskan som har mest otur med domarna i år, kan man väl säga. Supertydlig tröjdragning, kan man säga. Och det var väl efter den här matchen också som Kasper Sjöberg blev nedskickad i Superettan för att han inte hade presterat bra i Allsvenskan. Och frågar mig, det här kan faktiskt vara ett av de sämsta domsluten i Allsvenskan i år, liksom individuellt. Alltså inte för liksom hur han missade, eller liksom mer för hur han missade snarare än för hur illa situationen var. För tittar man här, tröjan blir tydligt dragen i och Kasper Sjöberg står typ bokstavligen... Vad är det där? Kanske 10 meter ifrån situationen. Och han är inte skymd eller någonting. Han ska se det här. För mig så är den här straff. Och att Kasper Sjöberg missar en sån tydlig tröjdragning från så nära håll. Inte konstigt att han blir nedskickad i Superettan för sin kvalitet. Kasper Sjöberg, ja. Ja, du. Skärpning kan man väl säga. Avgå eller skärpning. En av två. Alltså, ja du, herregud. Som Bayern kommer jag också ihåg, jag blev så frustrerad när jag såg det här. Alltså, jag har en Peking-polare som kan definitivt kan klargöra den för, ja, fy fan, alltså vad irriterad jag blev. Det var den videon då. Jag ber om ursäkt att det här blev lite av en halvdan video. Det är nu första videon på den nya datorn. Så jag hoppas att det blir bra och så ber om ursäkt om det inte blir det. Men tack för att ni såg på denna video. Om ni gillar den så är det bara gilla och prenumerera. Om ni inte gjorde så är det bara dislike och kommentera varför ni inte gjorde så jag kan utveckla dessa videos. Men det var allt för idag. Ha det så bra. Fy fan vad dåligt. Jag har inte gjort, Janne. Tack för idag. Vi ses en annan dag. Hej hej.